Ja, nej, vi börjar om. Jag visste inte vad man skulle säga. Jag var så, Jag var bara tyst. Ja, det var. Satt av munnen så. Ja. Hej! Hej! Det var inte heller bra inledning, men nu kör vi på det. Ja, det vart jättebra. Det var tagning 54. Ja, vi höll på avslänge med att göra olika tagningar här innan vi började avsnittet. Men vi kom aldrig på något bra. Rockar ju typ 3 på natten nu. Mm. Ska vi vara uppladdat om 2 timmar? Nu får vi skynda oss på. Ja, just det. Ja. Den här villagen ser inte ut att må så bra. Nej. Jag tänkte först bara, Åsberg klättrar upp och fastnar i sten. Men sen kom jag på att jag räddade ju honom och sen dog han. Han typ sitter väl i hålet här, eller? Ja. Nu kom han, nu kom han ut. Jag puttar på han. Puta. Hur kom han? Ja, hur kom han in för det första? Ja, hur kom han in i stenen? Oh. Det här är mycket, mycket märkligt. Det är mystiskt. Vi får lösa det här fallet. Genom att vi bygger klart Iron Golem-farmen. Och plockar bort den där. Den där, ja. Ja, för som ni ser har vi fått massa villagers i vår by här. Mm, jäkla massa. Mm, det här är bara för att vi fixade 2 stycken villagers från zombies. Och där missar. Blev han ju! Nej, jag såg han precis här! Såg du det? Jag såg han! Vi spelar in här. Ja, just det. Det var ju... Det är lite tålamod, så. Är han arg på mig nu? Nej, han blir bara arg om du slår en villager. Jaha, okej. Okay. Då blir han inte glad. De är jättesmå. Vad sakta de går. Ja. De brukar ju ha jäkla fart. Klättrar upp på ryggen på det. Men vad ska ni in här och göra? Vad finns det här inne egentligen? En styrka. Ja, men jag fattar inte. Varför går alla in hit? Jag vet inte. Här uppe var också en bebis. Ska vi ta bort den här? Ja. Vi ska visa lite hur det ser ut här. In! Inte slå mig. Nej då. Just det, du satt där en massa dörrar, ja. Ja. Jag tror ju de att de ska bo här. Ja, de ser honom här uppe på alla dörrarna och tänker bara, nu måste jag föröka mig, tänker de. Ja, och så ser man en liten bula i byxan på han. Ja, och så når de inte upp hit. Mm. Så då förökar de sig med dem där nere istället. Ah, just det. För de står nära varandra. De flockas i hög. Ja, nu har en ruta kvar i inventoriet. Så, nu är jag fullt. Jag tar. Ja, spara dörrarna, för de behöver jag ha sen. Mm, jag har bara 2 dörrar på mig. Ja, jag har hela inventoriet med dörrar. Hela halsen med spaghetti. Spaghetti! Mm. Byggde ju den här för att jag orkade inte vänta på att de skulle para sig normal väg. Nej, det tar jättelång tid, så därför gjorde du lite en special. Det är lite högt här, jävlar. Mm, nu tog du bort ditt hoppblock där. Så. Ja, så kan vi göra. Ska vi se om det blir bra här sen. Och så dör sig grad. Just det, vi måste stänga in 2 stycken, ja. Är någon som har dött, ser jag, om jag håller in tab. Äsch. Är någon som har en 1 på sig? Ja, just det. Det vill jag fråga, ifall ni vet. Om man står AFK nu i 1-6-2, förlorar man hunger då? Vill jag veta. För att anledningen till att jag dog, det var för att jag stod AFK hela dagen när jag var på jobbet. Bara för att järnfarmen skulle gå. Och sen när jag loggade in igen, då hade jag ett halvt hjärta och ingen hunger. Så sen tittade jag ut i mitt lilla skrymsle jag stod i. Då var det en spindel som hoppade rätt i näsan på mig. Så du hade förlorat allt liv helt enkelt, när du bara stod stilla? Ja. Så antingen förlorar man hunger, eller också har ungarna varit och lekt med datorn när jag var på jobbet. Ja. Jag vill veta vilket av det är. För skumt. Om det är det att man förlorar hunger, så tänker inte jag stå AFK längre hela dagarna när jag jobbar. Nej. Det är jättedumt. Det är det. Dörrarna kan du få ta med dig. Ja, jag har 2 dörrar. Inga mer där, nej. Ja. Jag ska ta med lite. Ska jag ta med typ göra mer dörrar, eller? Kanske räcker med. Ja, det räcker nog. Jag tror det jag har träd där borta också. Okej, okay, ja. Ja, vi har ju en hel skog i och för sig. Jag tror inte vi har visat
Golem farmen alls. Nej, vi har ju inte ens nämnt den kanske. Men som vet du att vi har en Iron Golem farm. Ja, den är inte klar men funkar. Det var någon som var lite ledig från jobbet ett tag där och sen hade han ingenting att göra. Ja, det var när jag hade semester, va? Ja, jag tror det. Ja. Då byggde du en lång räls här för det första för att få dit lite villagers. Mm, precis. Jag behövde ju 8 behövs ju till varje. Mm. 2 i varje bula. I bulan, ja. Ja, det ser ut som sån här i Star Wars, som de säger att jag, i kommentarerna säger de att jag säger Star Wars. Ja, fast, alltså, som i tvätt. Fast jag tror att du säger det, fast ironiskt. Ja, det gör jag. Star Wars. Star Wars, ja. Ja. Det här är inte min design, måste jag säga på en gång. För jag tänker inte göra en tutorial, det är Doc M. Jaha, ja, precis. Ja. Vi får väl kanske länka den i beskrivningen ifall du kan hitta den åt mig. Ja, det kan jag absolut göra. Mm. Så här mycket järn har jag fått tag härifrån, i alla fall än så länge. Ja, 3 stacks. 4 stacks. 5 stacks. Det fanns tydligen ingen kobbel här. Snor lite facklor här. Jag har bara 2 stackar. Jag har typ hela inventoriet full med spaghetti, så att det är lugnt. Ja, men då så. Jo. Ni vet säkert hur de här funkar, men vi kommer ju titta i den andra sen när vi hoppar upp där. Men de åker ju i det här röret i alla fall bort här. Och sen åker de genom lavan här. Hur skapas de? Ja, det får vi se när vi kommer upp där. Okej. Okay. Mm. De åker genom lavan här bara för att de ska landa här sen med 1,5 hjärta. Och så gör man bara... Sådär, och så är de döda. Man står på plattan så åker en liten pistolnas ut med en järnklutta. Ja, i huvudet på dem. Ja. Och så fick jag en halv stack järn. Trevligt! Ja! Nu har jag flugat på min skärm. Har du planterat den här? Det kanske jag har. För den här var nog inte här när jag byggde det. Mycket möjligt att jag har det. Men den där kände jag inte igen. Ska vi se, nu ska vi upp här. Mm. Sa flickan. Ska vi upp här, sa flickan. Ja. Den var lite ologisk, men jag godtar det. Tack, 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 tack. Nu ska vi se så att vi gör rätt. Ska vi göra världens pelare upp med köbel? Du vet du vad? Här. Ja, gör det. Så ska jag göra en stege upp. Jaha, mm. Så slipper vi göra 2 pelare igen, som vi gjorde förra gången. 15 stegar, det räcker ju. Nej. Joelbitar. Ja, 15 stegar kanske. Nej. Oh. Nej, ja. Så långt direkt. Det har varit ett kvar där så jag kunde hoppa upp. Ja, vad bra. Nu vill inte jag göra fel här, utan jag vill göra rätt på en gång. Mm-hmm. Oh, nej! Ja. Rädd hjärt. Jag hörde det. Ja, nu kommer jag på vad jag slår isen till. Jaha, ska det is här? Ja, jag ska ha 4 vattenblock här nere för att sätta i hörnen, va? Ja, vad trevligt. Annars kanske vill ni känna spassar ut genom väggen. Det låter som en gammal pinsterfilm, det är bra. Ja, exakt. Du, vi går ner igen. Hallå, chiefen! Chiefen! Ja. Chiefen, kan du bjuda på snaps, chiefen? Och så spelar de dragspel. Ja. Jag har... Du kan få låna min säng här borta som jag har här. Åh, fy fan vad schysst alltså. Jag är sån som människa. Mm. Jag tar min superbag här. Underbar människa är du. Va? Oh. Du sköt från stjärten. Ja. De dog på en pil var. Joink! Här är ju det här. Nu kan jag demonstrera här. Jaha. Så här inne stod jag hela dagen. Ja. På jobbet. Ja, just det. Ja, så bara jäkla ingen liv. Och så bara hoppas att det är dag ute. Mm. Och då är jag spindeln här då. Ja. Ja. Direkt när jag öppnar. Ja. Så var jag inte levande längre. Nej, synd. Var jag inte. Så där stod jag och grät. Har du dåligt med liv förresten? Eller jag har inte det, nej. Nej, vad bra. Låna sängen. Zombie. Ja. Jag sover, jag hinner sova. Ja, gör det. Så. Ska jag... Ja, men sov då. Jaha, du menar att du ska logga ut? Ja. Ah, vänta! Det är helt zombie-armé här! Jäklar! Vad massa Åsberg-zombies! Men skjut då!
Har jag fire respect mitt? Ja, det hade jag. Det glömde jag att jag hade. Det är farligt. Mm. Nu då? Men härligt, härligt. Skynda dig! Ja, men det är här vid sängen också. Godnatt! Nu är jag klar. Sov, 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 goddammit! Haha! Han du. Mm. Nice! Oh, nära. Så, nu! Sutta ut den där köttbiten. Jag ska bara springa och hämta en grej medan du börjar där. Jag ska börja. Vart klättrar jag upp det där borta? Ja. Åh, vad roligt att jag ska klättra! Nu är det ju... Det där är ju andra, den här... vad ska man säga? Huset. Bulan. Ja, vi bygger bulor på andra huset. Ja. Är det... Tanken är att det ska vara 8 hus. 1, 2, 3, 4, 5. Men jag vet inte om jag orkar det. Ut. För det är jäkligt mycket att bygga. Ja. De andra husen ska ju vara 85 block ovanför de där nuvarande husen. Ahunka-tjunka. Så det beror på hur långt man orkar. Det funkar med bara ett sånt där hus, men ju fler du gör desto fortare går det ju. Har man en sån där, då spånar det en golem var 6:e minut. Det gör det. Hur höga är de då? Typ 4 för mig. Själva husen, eller bulorna? Ja, för de är 5 breda vet jag i alla fall. Är de inte bredare? Börjar de... Nu ska vi se här. De börjar ett block under trappan där. Eller vad ska jag säga? Trappan, menar... Här menar jag såklart, under dörren. Ja, precis. Men de är väl mer än 5 breda? De är inte 6 breda. Lång menar jag kanske. Alltså djupet. Ja, utåt. Ja. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Jag ska titta här och se om jag kan räkna den befintliga bulan. Mm. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Bra, då kommer jag upp. Åh, välkommen på förhandsvisningen av Rush. Det ska jag göra. Jaha. Jag är med i bioklubben, jag fick en gratis förhandsvisning då av Rush. Ja, fick du det på e-faktura? Ja, på e-faktura fick jag det. Ja. Vad bra, okej. Gå och titta på bilfilm med han som spelar Thor. Ja, han ja. Mm. Mm, Thor. Han som inte har någon namn, för ingen vet vad han heter. Alla vet att han är Thor bara. Ja, jag har inte en aning vad han heter. 4 hög. Ja. Är det här dit ska den. Ett till va? Ja. Ja, sen kommer ju taket där sen. Yes. Oj. Nej, man gör så där med vattnet, för annars så buggar villagerna ut genom väggen. Det gör de. Genom väggen. Och då tvingar man dem att alltid vara i mitten. Så gör man så där, kan man låta det vara öppet. För det. Vi ska ha ner 2 villager i varje där. Det är ju tanken. Jaha. Mm. För annars så händer ingenting. Jo, här ser man ju klart och tydligt att det är dörrar. Nu ska vi se, klart och tydligt att det är dörrar där, ja. Jag kan försöka välkomna dig ner här. Jaha. Så. Vad ska jag... Jaha. Så du kan sneakpika in där. Ja, du menar så, ja. Kom, Ufa. Jag kommer. Så. Oh! Vi byter plats. Hej! Så! Just det. Då såg det likadant ut som där uppe. Mm. Det är bara att dörrar här nere. Ja, precis. Det är 24 dörrar. Och dörrarna är för att de ska skapas. Ja, exakt. För att... De ska föröka sig. Mm, ja, de här i bulorna, ja. Ja. Och sen blir det ett visst antal villagers. Och när det blir det så kommer du att spåna golems. Och det där hålet är mitten av byn. By, ah, just det. Det här är ju en by. Mm. En village. Jättefin by. Tack. Där är mitten. Vad händer om jag skulle kasta ut en kobbel i vattnet här? Då åker den bort dit. Nej, det gör fel. Det gör den inte alls. Den fastnar på första pressure plate jag lagt där. Aha, det vill jag inte.
Så det, ja men de funkar inte, de är inte inkopplade, det är bara för att hålla kvar vattnet. Okej, okay, så då kan jag sätta ner den här idag så kan jag spara tid? Ja, spara tid? Ja, istället för att kasta ner här. Ja, du tänkte så, ja. Ja, ja. Precis. Mm. Helt rätt. Mm. Ja, men korrekt. Då, då spånar de här över vattnet här, golemsen. Ja, golems, okej. Okay. Mm. Och så åker de ner där, och så ner i det där röret, och så bort där, och så döden dör de. Coolt! Ja. De brinner upp och så förlorar de liv och så åker de ner där och så... Sen får de en järnblock i huvudet. Ja, schysst! Det är asnice. Jag är sugen på hamburgare. Jag menar... Ja, mm. Det är nog inte jag. Jag ska få potatismos och falukorv. Oh! Korven! Ja. Vad heter det? Beställde stuvade makaroner, men det fick jag inte. Nå, det är så gött det. Ja, nu vart det här fel nivå. Nej. Här ska den väl vara, golvet. Nej, så gjorde inte jag på förra. Då måste jag titta. Ett under dörren, sa du inte det? Ett under dörren, ja. Ja, det här är ju två under. Det jag står på. Ja, men den ska ju ut så här. Oj, inte det stämmer, så. Men då måste jag titta. Då blir det ju ett under dörren. Jag måste titta. Hopp, hopp. Då tänker jag helt fel nu. Ja. Satt golvet är där. Nej. Gjorde jag fel. Gjorde jag fel? Ja. Då gjorde jag fel på förra också. Nej. Ja, det vet jag i och för sig inte. Det är inte den jag står vid. Jo, det är det. Nej. Är det inte? Nej, den gjorde jag. Jaha, då ska jag titta på den. Då ska vi se hur det ser ut. Ja. Okej. Okay. Det var fel. Ja. Det var fel, okej. Okay. Då ska vi alltså försöka få upp vattnet. Ja, det går ju inte. Men vi kan ju ta bort det och sätta dit nytt. Ja. Men du kan stänga av vattnet där. Ja, det kan jag göra. Jag hoppar ner och stänger av skiten. Ja, så slipper det rinna ner på min hals. På näsan. Så. Nu. Hej, oj. Nu vet jag inte... Hur jag ska lösa det här problemet. Ah, hej du. Oj. All den här kobben är ifrån det här hålet jag grävde under mitt hus. Jag måste komma ut här på något sätt. Hej. Ett tag hade vi ingen kobbel och nu är det massor som har gått åt. Ja, ah, okej. Okay. Men det är ifrån mitt hus som sagt. Under där. Jag har gjort dem... har det gått åt? Varför tog du bort och satte dit? Det är för att det var under där som en liten kant. Amen, klå! Typ en dubbellåda. Strax drygt över. Mm-hmm. Har gått åt. Med kubbel. Har du vatten? Ja, det ska ju bara sitta i hörna. Ja, jag har satt i två. Ja, på, hade du två? På din sida finns det inget mer. Så. Oh. Mm. Nej! Hur gör du det här då? Åh nej! Nej! Mi. Testa rösten. Så. Då bygger vi upp den där gnom. Bygger upp. Nej. Nu var det hemska grejer här. Ja, det. Vänta. Får vi... Kan vi, menar jag. Inte får vi. Vänta, jag ska... Vänta, stopp! Säg en hel mening någon gång. Ja, men jag var rädd. Det var du, ja. Jag var rädd för att säga en hel mening. Ja. Slösigt det här blir, men det... Som en dyslektiker. Ja. Ska man väl lida fin får man lida pin. Kom! Jag vågar inte, jag kommer inte hit. Jag kommer inte här. Hett golv. Jag borde egentligen döda dig. Nej! Du också har dött en gång. Ja, fast det är ju fusk. Nej, fusk är det ju inte. Jo, som du slog ner mig och du dog för att du var en bugg. Ja, okänd anledning. Ja, ja, exakt. Ja, det ska bli jäkligt spännande att se. Men jag lovar, alla kommer säkert säga helt olika i kommentar. Ja, det är klart, för ingen vet ju. Alla gissar ju bara. Jo, det gör jag också. Ja, exakt. Jag gissar ju på att det var ungarna. Jag hoppas att det var ungarna, för då kan jag... skylla på någon i alla fall. Mm, det är kul att skylla på folk. Att det var jag som inte kunde spelet riktigt. Då var det klart. Nej, det är en kvar. Det är en kvar, ja. Just det. Om nästa lördag. Tofu.
Tofu-lördag! Ja, det är tofu-lördag då! Ja, då jäklar ska jag äta sånt. Vad är det? Tofu? Ja, det är typ svamp. Ja, något sånt. Om det där med FTB'n. Ja, precis. Nästa lördag på FTB'n. Ja, så kan det, om ni är riktigt duktiga, bli ett dubbelt så långt avsnitt. Ja! Kan bli en timmes avsnitt. Mm. Men... då vill jag först lite kobbel här. Jaha, vill du ha där och där? Ja, tack. Jag tänkte så här att vi har... ska det en till ut? Ja. Vi har jäkligt mycket visningar på våra videosar. Mm. På de här, de är ju uppe i typ 15 000 visningar efter några veckor. Ja, det blir ju så. Det är ja, mycket. Det blir väldigt många. Och så tittar man på likesen så är det kanske... mellan 300 och 500 likes. Och eftersom vi har så många prenumeranter som vi har, så borde det vara fler som gillar videon än 300. Ja! Så borde de ju inte vara prenumeranter om de inte gillar videosarna. Så då tänkte jag som så, att om vi får 2000 likes. Oj! Ja, det är mycket. Mm, men det går. Men det är många som tittar också. Ja. Så får vi 2000 likes på den här videon innan torsdag nästa vecka då förstås. Okej, okay, det är fredag där ja och sen... Vad är det för datum då? Du som har kalender uppe hela tiden. Idag är det den... Vänta nu. Fredagen den 13 har redan varit va? Nej, jag har det klart. Ja, det var ju fredagen. Idag är det fredagen den 20. Så vad är det för datum på torsdag då? 26. Ja, om det är 2000 likes på den här videon innan den 26, då blir det... då blir det en timmes avsnitt på FTB på lördagen efter där då. Ja! Och apropå ingenting. Ja, ja men det gillar jag. Så nästa torsdag är ljudbokspriset, står det i min kalender. Vad var det? Ljudbokspriset. Okej, okay. Vill du klättra ner? Ja, tack. Hur är det? På stegen. Ja, där var den. Nej! Vart är stegen? Den är här! Är den här? Jaha. Ja. Då gör jag det. Hejdå! Hejdå! Nej. Men vad är det för någonting? Jag vet inte, det står bara ljudbokspriset i kalendern. Har du lagt in det? Nej, jag har inte gjort ett skit. Alltså, det är en fysisk kalender. En riktig kalender som man bläddrar i. Ja, jag har en sån! Ja visst, hänger vid datorn. Vad gammal du är! Ja, jag vet. Det är som en gubbe på jobbet. Han bara, igår när jag kollade text-tv. Ja, text-tv. Jag bara, text-tv? Finns det så? Jag trodde det var borta för länge sedan. Nej, det finns kvar. Jag fattar inte varför man vill titta på det här. Det finns ju internet. Ja. Allt finns ju på internet och nästan ingenting finns på text-tv. Allt finns ju på text-tv. Nej, det gör det inte. Facebook finns inte på text-tv. Nej. Det är det jag säger. Allt finns ju på internet. Ja. Men nästan ingenting finns ju på text-tv. Men han kanske gillar att sitta med sin fjärrkontroll och plippa in på såna här kontaktannonssidorna och så. Fast det finns ju fjärrkontroll till datorn också. Det hade jag förut. Ja, det har jag också. Det var ju till så här, Windows Media PC typ. Jag hade det till VLC. Ja, just det. Mm. Hade jag. Och sen kunde man ju ha det till i telefon också, någon liten app man laddade ner och så någon server i datorn som man laddade ner. Och sen hade man telefon som fjärrkontroll till VLC. Kunde jag sitta på nedervåningen och välja film? Ja, jag hade en app förut som man kunde styra musen med på datorn. Aha, det är coolt. Med touchpaden då. Ja. Eller så att säga touchskärmen. Järn! Mm, fint med järn. Jag har också 5 järnbrunnen på mig. Hur ser det ut med klockan? Ja, jag ska bara akta lite här på de här. Klockan! Nej! Akta mig du! Jag är viktigast. Var är du någonstans? Du får inte skada ditt lilla UFO. UFO! UFO! Nej, nej, nej! Jag vill inte sikta! Nej! Inte sikta! Jag funderar på hur mycket liv det tar om jag pangar en gång. Nej, jag vill inte. Har du mycket liv? Ja, jag har fullt. No! Nej, jag vill inte. Jag vill prova. Okej, prova då. Nej. Ja, jag studsar bara. Oh! Tog 2 hjärtan. Akta bakom! 2 bara? Ja.
Jag har ju power 5. Vi gör så här. Hua! Oj, inte så. Jag skulle... Jo, gör det. Jag skulle sätta en sån splash potion. Ja. Och så la jag mig i sängen. Wow! Och bara kastar i sängen. Ja. Oj. Dör den jävel. Han var... Ja, kör du splash potions? Nej, jag hittade sån i lådan där. Fast här? Nej, där borta i dina hus. Skulle du titta i lådan över? Jaha, ja. Det, för de har gjort till... Till XP-farmen, de andra är för att dricka. Vad gör vi med alla dörrar här då? De ska ju komma i nästa såna här... Aha. Spyrum. Oj, oj, oj. Vi skulle kolla hunden. Ja. 5 minuter kvar. Ja, vi kan börja i alla fall och bygga en liten uppgång. För, ja. För att... ett bättre ord så väljer jag att säga uppgång. Okej. Okay. En diagonal uppgång här ska jag göra. Det är bättre än ett nedfall. Oj. Rails. Eller bortgång. Track rails. Du behöver rails alltså. Nu ska vi putta upp villagers. Ja, ja. Ja. Och det har vi i lådan eller har vi det? Jag tror inte vi har några kvar. Du får nog göra nya. Ja, det är därför vi har massa järn. Nej, det är för att jag byggt en järnfarm. Okej. Okay. Ah, ja, ja. 62 har vi här. Rails. Ja, vi börjar med dem. Ja, du ser ju där borta, där min lilla... där jag stod och gömde mig. Där slutar railsen. Nu ska vi se här. Här, ja. Det är jag. Jag hade dem gömda i ett hål där förut. Mm. Därför de går dit. Det här räcker ju inte på långa vägar. Nej, och det är menar jag långa järnvägar! Järnvägar! Han hade lagt till mig på Facebook idag såg jag. Och jag bara, oh my god. Du, vi snackar valpskott nu alltså. Ja, ja, tänkte väl. Ja, det ja kändis på Facebook. Ja, exakt, jag har liksom varit helt hyper. Ja, jag förstår det. Nu. Ja, nu får jag hugga ner trä här ser jag. För det fanns inga pinnar. Mm-hmm. Ta en sån här ful björk. Äcklig. Ja. Den är bara... Nej. Alltså jag gillar själva loggen men inte träet. Ja, jag gillar inte lövena och plankerna och logsen gillar jag inte heller. Nej. Gör jag inte. Ja, jag tar och hugger lite här också. Ibland kan jag använda plankerna som golv men that's it. Mm. Vi ser, jag gör lite pinnar. Och det vart... Det vart 64 plus 45 pinnar. Hur många logs hade du då? Typ 5 eller något. 5 logs. Nej, jag hade... Jag har 13. Lite pinnar. Då gör vi pinnar. Men nu har jag 3,5 stack med tracks. Det måste ju räcka. Tid är pengar. Ja, det är det. Ja, det är det faktiskt. Fast pengar är inte tid. Nej, I got... the mind on the money and my... the money on my mind. Ja. Eller sånt där. I got my mind on my money and my money on my mind. Något sånt, ja. Ja. Gammal rapdänga. Ja, den är gammal. Det är den. Ska vi ha mer tracks, eller? Nej. Då lägger jag pinnarna i lådan där. Ja, i lobdan. Mm. I lobdan. Vi kan ta upp en villager i alla fall i avsnittet. Ska jag hämta en? Ja, det finns utrustning i lobdan. I den här lobdan? Ja. Mm. Då går jag och hämtar det! Jo! Sa valpskott och somna. Minecart och sen furnace. Och sen kolet där. Har vi det brukar räcka med 2 har jag för mig. Mm. Det är jätteroligt! Ska vi puta? Det är sån rolig. Mm. Kom nu! Ska vi ta en åsberg eller? Ja! Ja! En åsbergare. Jag tycker det låter så gott med åsbergare. Det låter som nästan som Wallenbergare. Ja, det är det jag tänker på. Ja, jo, det jag förstod jag. Det är det du tänker på alltså. Förstod jag. Och så. Och sov. Och sov. Och så sov du. Mm, jag sov det. Ja, sov det. Ja, det är skönt. Mm. Det vill jag göra sen. Jag tror jag, om det var igår, jag tog en liten tupplur efter jobbet, det var skönt. Här har vi en åsbergare. Så försöka putta in han här då. Vart var han? Han var här vid huset.
Va? Sprang han iväg? Jag har ju dragit en här, för de har ju allt... Här har vi en bra. Ja, vi tar han. Ingen Åsberg, men han står bra till. Hoppa in där. Så. Så. Och sen tar vi den andra. Oj. Och sen en furnace i. Nej, inte ska... så. Du får crafta ihop. Jaha. Mm. Ja, jag hade gjort sådana här. Någon som ramlade ner från kyrkan, hör du? Ja, just det, jag tog ett förslag här från någon medan vi står här. Nu åkte han iväg. Jaha, ja, okej. Okay. Mm. Här, jag hade ju släppt glas här. Ja, just det. Men... Ja, men... Är det is här istället? Ja. Okej. Okay. Men is syns ju inte under vatten. Nej, precis. Det här var... Så det var smart. Tack för tipset. Ursäkta att jag inte kommer ihåg vem det var, men det var typ 1,5-2 veckor sedan jag satt dit. Kanske ska få en plats på väggen. Ja, jag kommer inte ihåg vem det var. Men nej. Varför sätter du inte kol i den? Men hunden... Ja, men vi måste få upp han. Ja, men hunden. Ja, men... Nu trycker vi cola. Så. Ja. Hur många? Kör. Två. Ja, nice. Då springer vi efter. Go, speedracer. Go! Så här har jag gjort 8 gånger. Det blir ju roligare sen när de andra är 85 block upp över de här. Okej! Okay. Det blir ju en jäkla spiral rätt upp i lufta. Om det händer något. Åh, puttan! Hejdå! Det är fan ingen som använder Furnace Minecart längre. Ja, de är bra. De är faktiskt bra. Och de har blivit starkare, för förut gick det inte att åka så diagonalt upp som det är där. Det kommer jag ihåg på gamla Alfa-tiden, tror jag det var. När man byggde mine. Och så vill man ha sån här som liksom körde upp grejerna. Ja. Mm. Fick man göra så här platåer på sidan av och grejer, bara för att den skulle få lite fart, för den orkar inte knuffa upp den. Men då kunde man göra så coola boosters också. Man satt en räls jämte. Åh, stack det där! Ja, det var tider där. Det var inte redstone så mycket. Då var det mer minecart som var the shit. Ja, shit of all shits. Ja, bajsarna spice. Ja, nu ska vi hoppa upp här och se när han åker in i... Ja. Hela härligheten. Ja, exakt. Det är lite hoppande här, men det får man leva med. Ja, det är lugnt. Kom han! Ja! Nej! Jag måste skynda! Nej, Åsberg! Två, men det är Åsbergs bror, kusin. Det var så där de inte orkade upp förut. Jaha! De orkade upp här. Jag var beredd här och... Putt. Slå bort den där. Putt. Mm. Och så spänner sig mot äta. Ja. Putt. Sa han. Fick jag den andra? Nej, det fick... Nej, den... Jo, jag fick den! Ah, nice! Då ska du igen till där och sen är den rutan klar. Ja. Fast det gör vi inte idag. Nej. Nej. Säljer jag någonting kul eller? Nej. Det gör han nog inte. Såg du vad han sålde? Nej, jag nådde inte. 16 raw pork chop mot en emerald. Ja, perfekt. Mm. Så glöm inte det där med likesen. 2000 likes innan nästa torsdag. Så får, ja. Så får ni en timmes FTV. Mm. Och det blir kul. Det blir alla tiders där. Du ska sträcka på mig som en liten kissekatt. Ja, det ska jag också göra, för jag är stel. Mm. Åh, sköta. Åh, så. Adjöken, adjöken. Adjö, adjö. Var det något mer jag skulle säga? Nej, tror jag inte. Nej. Ja, det var väl det här vanliga att ni kan... Au! Misskose! Sklippla och prinka... Misskose! Päronte. Det här Facebook har vi ju... Vi finns på Facebook. Ni kan gå in och likea den sidan också. Det vore kul. Ja, exakt. Twitter finns vi på. Vi finns på Twitter. Mm. Och... Det är inte många som gillar oss, inte. Jo, men 900 har vi. Ja. Det är mycket. Ja, 900 är väldigt många människor. Ja, det är det. Det är det. Tabes följer oss på Twitter. Ja, det gör han. Mm. Han följer så, mig på Twitter. Gör som Tabes och följ oss på Twitter. Ja, precis. Han är cool. Ja, han är skitfrän. Han har 500 000 prenumeranter. Han har tufft skägg. Ja, då han. Jag vill också ha så, men jag kan inte. Ja, men du har väl sånt? Nej. I alla fall din gubbe har ju sånt. Ja, min gubbe har det, men det är ju fiktivt. Ja, okej. Okay. Jag förstår. Hej då! Hej då!